I den här uppgiften så har vi ett lån på 18 000 kronor. Årsräntan är 8,4% och ska återbetalas på 2 år. Det är en uppläggningsavgift på 350 kronor och en aviavgift på 40 kronor. Och avgiften går ut på att tala om hur mycket ska hon amortera varje månad. Och då tittar jag på lånetiden som är 2 år. Och 2 år, det är detsamma som 24 månader. Och det här lånet på 18 000 kronor då, det ska delas upp i 24 lika stora delar. Så då blir det 18 000 dividerat med 24. Och det blir då 750 kronor per månad. Så det är ju svaret då i A-uppgiften. Svar. Hon ska betala. 750 kronor per månad. B-uppgiften. Där är frågan, hur stor blir den första månadsbetalningen? Ja, då måste vi titta på vad är det för någonting hon ska betala? Hon ska betala amortering, 750 kronor. Och första månaden så måste hon även betala den här uppläggningsavgiften som är en kostnad för att få låna de här pengarna, att man gör i ordning det hos banken. Sedan så har vi en aviavgift på 40 kronor och det är när banken eller företaget här nu skickar ut den här räkningen. Så kostar det 40 kronor. Och sen ska hon även betala den ränta som blir på de här pengarna under en månad. Så det första jag gör är att jag plockar fram hur stor är årsräntan. Om man skulle ha det här lånet på 18 000 kronor och betala den här räntesatsen som var 8,4%. Då skulle jag betala 1512 kronor. Men nu har man ju lånat de här pengarna under en månad som är en tolftedel av ett år. Och då ska jag betala en tolftedel av den här räntan också. Så då tar jag 1512 dividerat med 12. Det är detsamma som 126 kronor. Som är den ränta som det har blivit under den här månaden. Så då är det bara att summera. Jag börjar med de där 750 plus 350 plus 40 plus den här månadsräntan då på 126 kronor. Och summerar jag det så får jag 1266 kronor. Så svar, hon ska betala 1266 kronor.